Efter 2 år så började staten göra vissa ingrepp för att påverka krisen. Det kanske viktigaste var att låta marken flyta mot andra valutor och låta marknaden bestämma dess värde. Det här ledde till att räntorna nästan omedelbart började sjunka. Marken devalverades och också det här påverkade räntorna. Industrin stimulerades naturligtvis av devalveringen och exporten upplevde ett uppsving. Dessutom höjdes skatterna, men framförallt så skars den offentliga sektorn ner kraftigt och alla former av bidrag sänktes. Staten gav bidrag och stöd till företag så att de skulle kunna anställa människor och på det här sättet minska arbetslösheten. Också flera banker gick i konkurs och det här ledde till att staten gav ekonomiskt stöd till flera banker. Att staten samtidigt skar ner sociala bidrag upplevdes som oerhört orättvist. Bankerna fick som sagt stöd av staten, men bankerna var inte speciellt intresserade av att hjälpa företag och privatpersoner när de hade svårigheter att betala tillbaka sina lån. Både under 90-talet och under den här krisen 2013 så fick bankstöden stor kritik. Likheterna mellan krisen på 90-talet och krisen nu är slående. Också nu har bankerna en stor roll när det gäller att ge lättvindiga lån och framförallt att spekulera vilt och investera i minst sagt osäkra objekt. Och många ställer sig frågan, när är det meningen att bankerna ska börja stå för det som de gör och har gjort? I den här statistiken ser vi å ena sidan årtalen, BNP, inhemska efterfrågan, exporten och bytesbalansen. Jag visar den här för att notera vad som sker när en stat inte sköter sin penningpolitik. I Finlands fall handlade det om att fatta ekonomiska beslut som till exempel att devalvera marken men framförallt låta den flyta fritt och på det här sättet påverka räntenivån. Om staten envist håller sig fast vid olika utopier så kan det leda till en enorm svacka. Vi märker att genast när staten gör de nödvändiga ingreppen så ändras läget radikalt och ekonomin återhämtade sig trots allt rätt så snabbt.